Elias, tillbaka i Kungliga, senast var det Davis Cup. Exakt. Hur minns du tillbaka på det, till att börja med? Nej, Davis Cup har alltid en stor plats hos mig, och speciellt när vi spelar här på Kungliga. Jag tror vi har aldrig förlorat en match här, så, när jag har spelat. Det är bra minnen som vi alltid tar med oss till Stockholm Open. Vad säger du om ditt spel, tiden efter Davis Cup och fram till nu? Jag har spelat 2 tävlingar i Frankrike och jag har fått mycket matcher. Jag har inte fått exakta resultaten som jag vill ha, men det är bra att jag har spelat en del matcher, tycker jag. Känner du bekväm med spelet för tillfället? Ja, det känns alltid bra här på Kungliga. Det är inte så många som är vana vid bollarna och underlaget. Så jag ser fram emot tävlingen. Nicolas Järvi möter du i första omgången. Vad tänkte du när du fick hållet? Jag tror det kan passa mig här hemma, för att det är rätt långsamt och det är absolut en bra spelare, men jag tror i Stockholm är alla möjligheter.